heter Erik Wallin. Vi är på Västerby gård utanför Kattarp, norr om Helsingborg. Och detta är en gammal fin gård med massor med mark och djur. Ja. Ett gott gäng här som jobbar här, vi är 12 stycken. Ja, detta är ändå den största plattgården i Skåne på sin tid, och detta var för 170 år sedan. Och det rör sig om 620 hektar då, och det är det fortfarande. Vi har 760 hektar idag, och det åker nästan alltihop. Det finns en del djur här på gården. Ja, vi har en stor mjölkproduktion. Här är 460 mjölkkor, alltså 385 mjölkande brukar vi säga. Och så unger till det, så här är nära 800 djur. Motorn, det hela är då vallen i växtföljden. För det är väldigt seg och styv och kletig lera här, så den måste man vara vän med. Och då är det vallarna som gör detta, att det är luckert och bra. Sen är det höstvetet. Och sen har vi då majs på de fina arbetarna. Och sen är det korn och havre, raps. För att få ihop foder då till alla de här djuren, hur mycket av arealen måste ni ha? Ja, vi har haft 135 hektar vall varje år som vi skördar tre gånger. Men det verkar inte som det skulle räcka riktigt. Det är lite osäkert i väder, alltså torka och sånt, som gör att vi får nog öka på det. 15 hektar kanske, någonting sånt. Och sen har vi en 65 hektar majs ungefär. Och sen halmen till 200 hektar halm från höstvete och korn. Det är grunden i det hela. Mm. Och du har varit på plats här på Västerby. Du berättade för mig, vad var det, 20 år? Ja, det blev 20 år när detta året är slut. Så jag blev anställd här av en finansman som köpte gården av Svalo Weibel 2002. Och sen har jag hållit på här. Mm. Och då har man varit på plats 20 år, då har man trivs bra under de åren då, gissar jag. Ja, det är spännande varenda dag, så man vet ju aldrig vad man ska göra, så det är spännande. Men det är också ett stort ansvar och att allt ska funka. Men vi har varit ett gäng här nu i 10 år som har varit tajta och skött väl och utökat djuren från 185 mjölkkor till 460 på den tiden. Det har ju bytt ägare här. Ja, det byter ägare lite hela tiden på den här gården. Här är aldrig någon familj som har liksom lagt klorna i den och behållit den, utan det är nya ägare varje gång, verkar det som. Men det har då, på andra sidan, så är du van vid det då också? Alltså, har varit, ja, det ska så. Man inte säga att jag är van vid det, men det är lite olika förutsättningar för våra ägare, för den vill ju prioritera olika och har olika syn på ekonomi och sånt. Men vi kör då gården som på bästa vis, som vi tycker det. Mm. Och det har visat sig att det håller i längden. Så vi jobbar ju för gårdens bästa. Mm. Och det har visat sig på sista raden att det har ju gett resultat. Så ägaren kan ju, frånsett då hans utgifter för räntor och amorteringar och sånt, så har vi på sista raden mellan 4 och 7 miljoner varje år. Du nämnde ju förra ägaren. Och... Ja, Jan Barkan ägde den förut, och han köpte den Svalo Weibel, och nu är det Dag Hermansson i Östergötland som äger den sedan 4 år tillbaka. Ja, och han känner många i Traktor Power till. Ja, han är välkänd. Så att vi har sett hans maskiner tidigare. Ja, vi är 4 på lantbruket nu, och det är det antalet som är det allra bästa för att klara av det här på bästa vis. För vi lägger ju 1000 timmar service på stallarna också. Och det är inte liksom då och då, utan det är alltid när det inte passar sig för oss egentligen. Så därför är 4 bäst. Och just nu så har vi då Carl Sjöberg som är här och ska ta över min plats. Så det har blivit jättebra. Mm. Ja, du nämnde det att du nu... Ska du inte kasta in handduken helt, men nu börjar jag avveckla dig själv lite. Så ja, det är meningen. Så efter detta år så flyttar jag ut här på Kullalven, och så är jag en kvart härifrån, så ska jag hjälpa ett par timmar sen. Mm. Hur känns det? Har du varit här så länge nu? Ja, det känns jättebra. Jag har massor av grejer, så det är inga problem. Nej.
Carl Sjöberg heter jag då. Tänkt att ta över Eriks tjänst som platschef eller inspektor på Västerby. Jag har gått lantmästarutbildningen på Alnarp och slutade där i somras. Okay. Så, men innan dess har jag jobbat på lite andra gårdar, både i Sverige och på Nya Zeeland. Okej, okay. Ja. Så du är ny här då på Västerby kan man säga då? Ja, det är jag ju på permanent basis så att säga. Jag var här under somrarna när jag gick på Alnarp också. Ja, ja. Ja. När kom du hit första gången? Det var sommaren 2018. Ja, och hur känns detta då? Att få det ansvaret? Ja, men det är spännande och utmanande. Men det känns inspirerande också. Mm. Och kul, alltså så. Mm. Jag tycker att praktiskt lantbruk är väldigt kul. Och det är det jag har velat göra ända sedan jag började arbeta praktiskt så att säga. Men det, att ändå driva ett lantbruk på ett eget sätt. Men ja, i detta fall blir jag som anställd då. Någon annan. Men, ja. Och hur du har fått en bra introduktion redan gissar jag, och du kommer väl, eller kommer det vara några större förändringar och sådär under ditt styre så att säga? Ja, det vet jag inte, det får vi väl se. Det skiljer ju lite i ålder på mig och Erik, så det är klart att vi ser lite olika på saker och ting kanske. Men grunden är ju densamma. Mm. Ja. Vad säger du här om vårbruk och kommande säsong och sånt där vi är på väg in? Vad kan du säga om det? Jag kan väl instämma med Erik. Det är lite senare än vad vi kanske hade hoppats på. Men det är ju gott om tid än så länge. Höstgrödorna ser jättefina ut. Så där finns absolut potential. Vad har du för praktisk uppgift här nu under vårbruket? Vad är du? Lite av varje, eller är det någon speciell uppgift som du brukar... Nej, det är lite av varje. De andra killarna som jobbar på växtodlingen sköter mycket om maskinkörningen. Och Erik och jag stöttar upp med lite det vi behövs. Kör säckar till såmaskinen kanske, eller stöttar upp i lagen om det är något som behöver fixas där. Ja, men djurproduktionen är ju huvudinriktningen på gården nu. Mm. Och det är ju där kassaflödet är också. Så det är klart att det är den man får prioritera i första hand. Mm. Och händer det någonting där så behöver det ju ofta fixas akut kanske så. Men samtidigt är växtodlingen väderberoende, så man får ju försöka tajma in allting. Men dygnet tar bara 24 timmar också. Mm. Så ibland blir det lite hektiskt.